Ett, två, tre. Run. En, två. Åh oh, jävlar, han är redan i kapp. Fyra, fem. Ja! Den var elak. Nej, jag kan inte hoppa. Jag kan inte hoppa. Jag kan inte hoppa. Vad är han? Åh, han kommer där. Han har geväg, han har geväg. Aj, aj, aj. Jag tror du HS-ade mig också. Mitt HP bara. Hör han HS-a? Nej! Jag är livrädd alltså. Åh, oh, nej! Nej! Nej, du skjuts sönder! Ja, jag försöker att inte skjuts sönder. I'm coming for you. Nej, sluta! I hack ihjäl. Här är det för öppet. Ja, nej! Oh, det här var en bra genväg. Den var för bra, va? Oh, oh my god. Skitdelarna kommer bli skitjobbiga. Åh, oh, jag är ett HP. Jag måste springa. Ja, jag också är ett HP. Sluta. Det kommer jag ta här. Just det, get the Kevin. Gris. Nej, jag kan inte hoppa! Ja, men jag har full panik. Åh, oh, den här är jobbig. Oh, pew, nej. Åh, oh, oh, jag studsar mellan allt! Nej! Får jag gå runt här? Får jag gå runt här? Kom in då. Den där alltså. Ja. Den här är svår. Nej, oh, jag var nära på att hoppa över hela. Bird's eye view. I can see you panicking. Det är långt bort där, alltså på andra sidan. Ja. Jag har gömt mig för honom också. Nej! Ramlar. Det där fallet är så roligt. 138 meter. Jag tänkte mig inte för innan jag sköt. Sorry. Ja, oh, här är jag ju som ett open target. Då kan man lika gärna sitta på. Det är sant. Nej, men... Nej, jag sprang genväg. Vad ska jag nu då? Hit ska jag. Fan, är jag någonstans? Kryp, kryp. Eller ta ner Jaws nu. Det var ju bara ett hål där ju. Rätt ner. Ja, jag kommer till början så. Får ni ta av. Ja. Ja, nu med shotgun här kanske. Ja. Mm. Okej. Vi kör på 50 då. Nej, vi kör på 45. 45. 45 sekunder. Ja. Och sen Kevin på 40. Ja. Cheating fusk. Bastard. Fusk. Fusk. Ja, nu kommer. Vi hoppas att Kevin kommer ner, hoppar ner där. Mm-hmm. Det här kommer sluta dåligt. Oh my god. Nej. Nej, jag missade hoppet. Jag missade mellanslag när jag vände mig om. Oh, shortcut. Är det du? Nej. Jag vågar inte skjuta. Git. Ah, nej, han är bakom mig. I'm coming. Jag springer efter Kevin nu bara. Oh, den var nästan söndrad. He's so close. Nej, han kommer ta mig. Ja, nej, fan. Bullen, du sprang ju genväg. Eller?
Nej, det gjorde du inte. Det var jag tegel. Jag hoppade bara igenom så här. Ja, jag såg, jag såg. Ja, du är för nära. Han är inte så nära, du kan vänta lite om du vill. Alltså, det, nej. Det är en fördel att han inte behöver öppna alla dörrar efter sig. Oh, shortcut. Well, Brick, is it a shortcut or not? Nej! Ja! Här är ju en genväg också till den som skjuter. Ja, den tog inte jag. Nej, jag ser det. Kevin, du kan gå jämte. What? Nej, hjälp inte, hjälp inte. Lämnar du ner? Nej! Alla skotten! Och den. Okej, sista gången. Det står. Jag har den fortfarande. Har du vapen sånt? Ja. What? Oh, nice. Eller det står det. Ja, men jag hade också det förra gången jag dog. Vi ser här. Ja, men då så. Ja, den är kvar. Kör till början då, kör till början. Ja, vi hinner. Typ. Halvt. Typ. Vi springer inte så brister. Åh, jobbigt att springa med stormen. Annars har vi en digel som ligger också. Jag har mer panik med det där vapnet alltså. Det låter ju så fan. Jag över vissa av ramparna där nu så att man har ett tåg kvar. Nej! Vad gör du? Skott. Jag har ramo. Okej, ställ dig. Ni får köra på 45. Jag kör på 40. Mim, mim. Alla bugg. Mim, mim. Det här kögrejen är inte bra. Holy shit. Jag tappade bort mig helt. Åh nej, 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 nej. Jag hör någon bakom mig. Jag hör någon bakom mig. Nej! Hoppa då! Aj! Och jävla dörrarna, det går inte ladda om vapnet då. Nej. I'm a peacock man, you gotta let me fly. Jag tycker inte den är schysst. Det är inte schysst att skjuta där alltså. Nej, det är det inte. Jättestressigt att vara jävla. Du tar för lång tid på dig. Du försöker stänga dörrarna på dig. Jag vet. Snooze, you lose. Jag följer efter. Oh, jag har blivit nerputtad av kanten. Ja! Yeah! Oh, imagine the possibilities. Infinite time här på. Oh. Ja, eller hur? Nej, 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 nej. Belén! Nej, jag kommer Belén! Jag har värsta åskådarplatsen just nu. Where you at? On the top of the mountain. Här kan du ta in jävligt mycket Joss. Ja, det där, det är lite, det är nästan, det är nästan lite fuskigt. Vilken vägg vi hoppet med nu. Du har sånt jävla försprång så att... Den här är lite jobbig, ja. Även här vid egentligen om man inte... Oh my fuck. Det är som en skulle... Va? Hur dog du inte? Jag sköt dig mitt i ryggen. Du träffade inte ens mig. Va? Bara kom igen. Ja, vi är samma lag. Nej! Jag tänkte väl det. Jag tror jag hade fått det där annars. Alltså. Ja, jag tror inte det.